Mattias Rosenlund, det är 2 dagar efter förlusten mot Falkenberg här på Guldfågeln Arena. Hur går känslorna hos dig idag? Ja, idag är de okej, men det är klart att det var väldigt tufft här i lördagskväll efter matchen. Och det hängde även i under söndagen såklart. Men idag är det en ny vecka och det är en ny, otroligt viktig match för oss här på lördag. En av de viktigaste matcherna som vi har haft i den här föreningens historia. Så att, nu är det fullt fokus på det och se till att alla är väl förberedda till matchen mot Sirius här på lördag. Om vi bortser från förlusten så inträffar en tråkig händelse efter matchen där det blir en del ordväxling mellan ledare och supportrar. Hur ser föreningen på det som hände efter slutsignalen? Ja, men det är klart att vi ser väldigt allvarligt på det såklart, och det som hände efter matchen är naturligtvis inte bra, och det har även Magnus poängterat i tidigare intervjuer. Och vi hade ett extra insatt möte igår där vi diskuterade den uppkomna situationen, och jag kommer också ha ett samtal och en dialog med Joakim Persson då, ordförande i Supporterunionen, under kvällen imorgon för att diskutera det som inträffade då. Samtidigt vill jag poängtera att vi har haft ett väldigt, väldigt bra samarbete med Supporterunionen under hela året, och de har varit med och stöttat oss i vått och torrt, och vi ska fortsätta ha en bra dialog med Supporterunionen. Det är många av supportarna som efter matchen menar på att det var felaktig uppgift, att de tänkte storma planen. Vad kan du säga om det? Ja, jag har fått det till livs också, men efter matchen så har vi kontakt med personal från vår säkerhetsavdelning som talar om för oss att det finns kvar supportrar på vår hemmasektion och att de inte kommer lämna den förrän de får ett samtal med Magnus, eller så kommer de att storma planen. Det är den informationen vi får där och då. Och vi har en diskussion hur vi ska göra, och vi tar ett beslut att med respekt för supporterna som då hyllat oss under hela matchens gång, gå ut och möta deras frågor. Det var den informationen vi fick, och det var därför vi gick ut. Och sen blev det ju inte bra, det mötet, det kan vi konstatera. Men det var så, den informationen vi fick, och det var därför vi tog det beslutet. Om vi bortser från händelsen och resultatet, var det ungefär 6000 kalmariter som tog sig hit i lördags eftermiddag för att lyfta fram Kalmar FF. Vad kände du när du satt på läktarplats och såg ett fullt hemma stå och ett nästintill fullt Österläktaren? Nej, det var ju helt fantastiskt. Det är mig vetligen första gången vi fyllde hemma stå, och det engagemanget och det som var på hemmasektionen var ju magiskt från minut ett till sista minuten. Och jag tycker också att vi skapar ett tryck på den östra läktaren som var helt magiskt. Och det är ju så här man vill ha varje match såklart. Så att de kampanjer och den stöttningen, det värmer verkligen att Kalmarborna hjälper oss i den svåra situation vi är i och kommer hit och stöttar. Så det var magiskt att sitta där och höra detta jubel som var. Nu väntar ju återigen en måste-match mot Sirius borta på Studenternas IP på lördag. Hur jobbar ni inför den matchen här nu? Ja, vi håller på och tittar på en lösning, och har vi i princip kommit i mål med den. Att vi försöker att i samarbete då med Supporterunionen få ihop en stor buss som ska gå upp och hjälpa oss att stötta laget i denna viktiga match på lördag mot Sirius. Stort tack, Mattias. Tack.